vad du skräms. Du ska vara försiktig, minnen. Vad menar du? Det finns en gammal berättelse om en skatt som vilar där ute. En skatt vars pris är en hemsk förbannelse där endast den lyckliga kan klara sig. De lurade i tusentals där nere. Vassa, taggiga små varelser. Träffas du av en sån får du bara en chans att klara dig. Tusentals vadå? Onda varelser. Onda små rackare med endast en sak i åtanke. Att sluka ditt liv inifrån. De sägs vara mycket starka för sin storlek. Mycket skräckinjagande. Och deras namn är Aristoteles lykta. Drömde du något? Nej, jag minns inte. Var det en mardröm? Jag vet inte. Jag minns ett hav. Jag tror att du var med i drömmen. Okej. Du, jag har tänkt att du på en grej. Jag vet inte riktigt hur jag ska säga det. Kan du flytta på dig lite? Förlåt. Det känns som att du har varit lite sur på mig ett tag. För om det är något så är det bara att du säger det liksom. Jag går och fixar lite frukost. Ingen vill ha någon som mig. Jag är ovälkommen vart jag än går. Vissa beskriver min personlighet som vass och taggig, att jag sticks typ. Jag känner mig som en sån där jävla vass sak man hittar i havet. Med taggar, du vet. En abborre. Sjöborre eller vad det heter. Något sånt. Så fort man nuddar mig så gör jag folk illa. Sara brukar säga det till mig i alla fall, att hon får ont av mina kramar. Men vi håller ihop fortfarande. Hon och jag. Min fina älskade Sara. Thank you.
Kommer du ihåg första gången vi träffades? Det känns som att vi känt varandra för evigt. Vi växte upp på samma gata när vi var små. Vi träffades när vi var 10 år. Och vi träffades en solig dag på stranden. Och du lekte att du var en sån där vattenbändare. Du sprang runt i vattnet och skvätte. Och sen så råkade du slå till mig med din arm. Aj! Och du vände dig om och bara... Förlåt, det var inte meningen. Det gör inget. Vad gör du? Leker vattenbändare. Vill du vara med? Jag har redan börjat. Och så vattenbrände vi vattnet tillsammans och skvätte så mycket vatten att vi bröt ner de elaka gubbarna som satt och solade på bryggan. Gubbarna ropade åt oss att vi var hemska små barn och att vi skulle gå och dränka oss i vattnet. Minns du? Jag minns. De ropade att vi skulle dränka oss i vattnet. Jag minns. Du grät. Jag grät och sprang på vattnet till mamma. Du stannade på och lekte. Du stick, sluta! Låt mig hålla om dig. Nej, jag orkar inte mer. Jag vill göra slut. Släpp mig, lämna min lägenhet. Din lägenhet? Det är vår lägenhet. Vill du verkligen att den som faktiskt bryr sig om dig ska gå? Du kan inte bara slänga ut mig så här. Ingen skulle bry sig om du försvann! Jag hatar dig! Sluta försvinna! Snälla sluta! Du kväver mig, snälla sluta! Sluta! En så kallad Aristoteles lykta har fått sitt namn från dess komplexa struktur av 5 käftar som består av kalciumplattor. Varelsen använder sin Aristoteles lykta för att locka till sig människan. Den lockar oss. Den fascinerar oss. Vi träffas av den och dess skyddande taggar fastnar i oss för att skydda oss mer. Den svarta taggiga bollen blir en del av oss. Likt en förbannelse. För att lösa förbannelsen måste man bli en del av den. Låta taggarna få finnas där och göra ont ibland. För att skydda dig. Tusentals. Taggiga. Vassa. Sjöborrar. Jag kommer aldrig lämna dig, Sara. Nej, tydligen inte. Jag kommer aldrig kunna bli av med dig. Förlåt för allt. Så jag hade rätt i att du har varit sur på mig ett tag? Jo. Jag kommer nog alltid vara lite sur på dig. Okej. Du får vara hur sur som helst på mig. Tack, älskling. Dina händer är så vassa. Dina händer är så mjuka. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Mina tår känner vattnets svala vågor falla in och ut.
drar sanden längs sidorna och kittlar så jag skrattar till, hoppandes ut i havet. Genom vattnet ned mot botten så träffar jag en sjöborre som borrar sig in i mig, dunkar och spretar ut sina taggar. En svartvass boll med hundratals taggar. Jag skriker i rädsla och panik. Hon skriker också. I symbios skriker vi.